jag är Susanna. Nu är det jul och därför har vi öppet ännu längre för din skull. Onsdag och torsdag har vi kvällsöppet ända fram till 22. Och fredag till söndag före julafton öppnar vi redan klockan 8 och har öppet till 20. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul.